Hejsan! Idag är jag ute i skogen igen. Jag torkade ju korv i förra avsnittet. Så idag ska vi göra korvstroganoff. Så ska ni få se hur det går till. Låter det intressant, så häng med! Korv stroganoff, dagens mat. Jag torkade ju falukorv häromdagen. Länk kommer där. Och det blev ju jättebra. Men den är lite fet. Så att man får ju vara försiktig. Man kan inte ha detta liggandes kanske i skafferiet för länge. För då blir det nog dåligt. Så att in med det i frysen. Så håller det längre. Och så tar man med sig det när man ska ut. Man kan ju ha med sig det ett par dagar. Det är ju inga problem så. Bara man är lite försiktig så man tänker på det att det är fett det här. Hur jag blandade ihop det här. Hoppar vi in i studion och kollar på här. Vi börjar med ris. Vi kör ungefär. Kör vi sånt här snabbris. 3 minuter. Det finns säkert olika sorter. Jag har hittat denna. Det har funkat rätt bra med det här riset. Det blir ganska bra faktiskt. Det sväller upp. Sen har jag provat någon gång. Då har jag inte fått tag i det riset. Då har jag kört något så att här fullkorn 10 minuter. Den sväller inte riktigt färdigt. Så den vill jag inte rekommendera riktigt. Sen tar vi korv.
Så har vi det lilla måttet där. Ungefär en halv deciliter. Lite knappt. Och det torkade jag ju golven och det har jag en länk på där till ett annat program där. Så. Vi får titta lite på mitt recept. Gräddpulver har vi där. 2 matskedar gräddpulver. 1. En tesked majsena. Det börjar bli slut i den här kartongen där, så. Det är lättare att ta en sån här tesked. Och så. Så det stämmer. Tesked majsena. Två matskedar. Två matskedar tomatpulver. Se, den är hård som bara den. Jag fick köra den i måtten lite där. Men den stelnar så fort. Så kör vi lite Coolmans senap. Den här senapspulver. Så. Ja, det behöver inte vara för mycket nu, utan den är ganska stark, men ett kryddmått behöver inte vara rågat, utan det är lagom så. Det brukar ju vara lite lök i, och alltså vi kör lite mindre än ett halvt kryddmått. Det sätter rätt mycket smak det här. Ett kryddmått svartpeppar. Nej, ett halvt hade jag skrivit. Ett halvt kryddmått svartpeppar. Och ett kryddmått salt. Och sen hade jag skrivit en tesked med en tesked med socker. Så där. Vips vaps har vi gjort oss en vandringsrätt igen. Säger jag hej härifrån studion och åter till mig själv ute i skogen.
Så där fyller man på tills det täcker och lite till. Kanske blev en liten droppe för mycket. Så lägger vi den åt sidan. Så. För den svälla där i 10 minuter. Så dricker jag en kopp kaffe under tiden. Så vad heter det? Ja. Så syns vi igen om 10 minuter. Ha det så länge. Då har det gått 10 minuter. Då är det dags att smaka. Ja, det känns jättebra. Ser ut som en riktig korvstroganoff där, va? Ja, närmare än en lagad korvstroganoff än så, det kommer man nog inte. Var väldigt gott. Ja. Fantastiskt. Äntligen fick vi lite torkad falukorv också att göra något med. Gott att inte bara äta köttfärs och kycklingfärs. Jag provade att torka kassler en gång med, men det tog tid att få i ordning på den. Jag hade nog lite för stora bitar kanske. Men. Ja. Har ni några fler kul recept ni vill ha hjälp med, så lämna gärna en kommentar nedanför. Så ska vi se vad vi kan hitta på. Ja, nu ska jag äta färdigt och sen blir det en liten promenad. Hej på en stund. Så där, då var man mätt och belåten. Och fantastiskt gott. Ja. Det var väl allt för den här gången egentligen. Ska jag ta mig en liten promenad hemåt här. Det är inte så spännande. Jag är snart ute i skogen här, så det blir bara lite asfalt. Så att det är inte så mycket att se. Ni som gillar det här, släng upp en tumme. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen så ni inte missar nästa avsnitt. Så, och ni har det bra så länge. Ha det, hej!